Ja, nu klockan 11 så ska domen komma som gäller barnläkaren som står anklagad för sexualbrott mot 55 barn. Och där i bakgrunden så ser ni TV4 Sofia Geite som kommer att berätta om vad utslaget blir här. Hon bläddrar som ni ser i den här tjocka domen. Det är oerhört många förhör och många målsäganden utredande. Och det är alltså 55 barn. Domen kommer förmodligen bli fängelse. Vi ska höra här eftersom man har suttit häktad så länge. Ja, Sofia, hör du mig? Det är Malou här. Ja, jag hör, och det är en gedigen dom, 300 sidor. Det blir fängelse i 10 år. Han döms för de här åtalspunkterna. Vi ska prata med försvarsadvokat Frida Wallin här, som står precis bakom. Hej Frida. Hej. Du, fängelse, nu har vi inte gått igenom den här 300 sidor, eller mer än 300 sidor. Fängelse i 10 år, och han döms för flera av de här punkterna. Vad är din kommentar? Ja, vi är ju inte förvånade att han döms och att det är för merparten av de gärningar som han har varit åtalad för, eftersom tingsrätten har ju redan tidigare funnit övertygande bevisning kring de flesta av de gärningar som åtalet omfattade. Vad har hans inställning varit till de här anklagelserna? I mångt och mycket så har han ju gjort gällande att de undersökningar som har skett i läkarsituationer, de har varit medicinskt befogade. Och att han därför har bestritt ansvar på den grunden. När det gäller vissa andra gärningar så har han bestritt ansvar på grund av bristande uppsåt. Han har helt enkelt inte varit medveten om sitt handlande. Men tingsrätten menar ju att så inte är fallet, utan att han har begått väldigt många brott mot väldigt små barn. Det yngsta 2 år gammalt, eller hur? Ja, det är korrekt. Nu vet jag inte exakt om den gärningen är med bland dem som han är dömd för. Men det är uppenbart att tingsrätten inte har godtagit hans invändningar i de allra flesta fall, i vart fall. Jag vet att åklagaren också yrkade på utvisning. Hann du att se om det stod något om detta? Ja, det har tingsrätten bifallit också, det yrkandet. Så 10 års fängelse och utvisning för de här brotten? Korrekt. Vad kommer ni att göra nu? Ja, det första är väl att vi ska försöka göra en översiktlig analys av den här domen under dagen här idag. Diskutera med vår klient hur vi ska gå vidare. Men med tanke på den inställning som man har haft genomgående i målet, så är det väl sannolikt att det blir ett överklagande. Mm. Och han sitter fortsatt häktad och har så gjort under hela den här tiden, eller hur? Ja, det är riktigt. Mm. 10 års fängelse alltså, men du är inte förvånad? Inte över att det är en fällande dom. Sen kan man väl tycka att straffet är något högt. Vi har ju tidigare sagt det och gjort gällande att vi anser att straffvärdet kanske är något lägre än det som tingsrätten nu har kommit fram till. Och att de rubriceringar som tingsrätten uppenbarligen har åsatt de här gärningarna i stora delar inte är de som försvaret önskade. Men väldigt grova brott mot väldigt små barn. Ja, det är så tingsrätten. Tack så mycket Frida Wallin. 10 års fängelse alltså för barnläkaren Malou. Tack så mycket Sofia Geite, som alltså är på plats utanför rådhuset, eller inne i rådhuset i Stockholm, där domen just delades ut.